Honey. Honey. Fågelkvitter. Hela trädgården är full av fågelkvitter. Det betyder att sommaren är här. Sommaren är här. Jag längtar upp till Leksand Sports Camp 2021, för då ska jag dit. Jag heter Maria Lindström och jag arbetar som skådespelare. Jag driver en teater i Stockholm och jag har främst spelat teater. Men jag har även filmat en hel del. Jag har varit med i både filmer och tv-serier. Bland annat så hade jag för många år sedan en stor huvudroll i det som då var Sveriges största tv-serie. Den heter Skilda världar, men det här det var långt innan någon av er var född. Men jag tänker att någon av er kan ha sett mig så snubbla förbi i Lilla Jönssonligan och Stjärnkuppen. Om ni nu är Lilla Jönssonligan fan så finns jag med där i en av filmerna. Där spelar jag en reporter som bokstavligen snubblar runt i buskarna. Jag tänker så här, att vecka 26 så ska ni som vill få prova på att spela teater. Vi ska testa hur det fungerar liksom när man ska göra sin röst hörd. Alltså hur man samlar mod och tror på sig själv. Teater innebär att ha roligt framför allt. Och att samarbeta. Fokus och koncentration krävs. Och jag tänker att vi ska göra en liten produktion under den här veckan. Med lite spök och... Hörde ni? Vad var det? Så skällde? Spök och skräcktema, tänkte jag mig. Det är nämligen så här att vi, om inte vi själva blir så skräckslagna, det är liksom meningen att vi ska skrämma andra. Vi ska skrämma de andra lägerledarna, är planen. Det är det vi ska göra. Så, då behöver jag er hjälp. Jag längtar till Leksand Sports Camp 2021. Jag hoppas att vi ses då. Ha det bra så länge. Hejdå!